är alltså en duett med otrolig patina men mekaniskt fint skick. Tydligen. Kanske. Vi vet inte. Jag kan inte mer. Vi rullar vidare. Dina förväntningar. Just nu tycker jag det ser väldigt coolt ut. Det sitter någon form av Wunderbaum i Amerika-stil. Det passar ju väldigt fint. Och vi har en text på sidan som säger, vad står det? Bläntarps åkeri. Och det verkar vara genuint med det telefonnumret. En applåd för den här härliga Bläntarps åkeri-duetten. Hur ser den ut på andra sidan? Ja, ska vi gå och hitta? Kom. Hur ser den ut på andra sidan, frågar Per. Har du inte tittat i annonsen? Vi kan... Medan vi går här så kan vi få öppna bakdörren bara för att få en liten titta där i halvbepipysslingen. Kolla. Och där ligger det någonting annat modernt. Men det ser ju härligt ut. Titta på trät. Bra. Titta här nu på Amazonstolarna. Härligt skick. Så det här blir ännu en Volvo i klassikerfloran här på tidningen Klassiker.